Hej allesammans! Idag hade jag faktiskt mycket hellre velat vara med. Men som minister måste man ibland göra andra saker och just nu är jag i Danmark på ministerrådsmöte. Och varför skulle jag vilja vara hos er idag? Jo, det har flera skäl. Dels för att ni också är väldigt trevliga och hyggliga. Men framförallt för att ni verkligen gör skillnad på riktigt. Ni hjälper människor tillbaka till arbetsmarknaden. Och för mig som arbetsmarknadsminister så är det något av de finaste jobben man kan ha. Det är ju så att vi människor är olika och jag tycker det är oerhört viktigt att ta tillvara alla människors kompetenser och kunskaper och erfarenheter. Jag tycker att alla människor är lika värda och alla människor är lika värda att ha ett arbete att gå till. Ett arbete betyder ju så himla mycket. Det betyder mycket mer än att få lön varje månad. Jag är väldigt stolt när jag ser samhällsmedarbetare här i Stockholm när jag går mellan departementet i Rosenbad. De som gör Drottninggatan håller den ren och fin och när jag träffar samhällsmedarbetare ute i verksamheter för övrigt. Jag är också väldigt glad för alla de företag som finns i Sverige som anlitar Samhall eller som anställer personer med funktionsnedsättning. Tyvärr är de alldeles för få idag och det vill vi göra någonting åt. Vi vill att ni ska bli fler helt enkelt. Det tycker jag är en viktig utmaning. Jag vill också att alla de stöd som finns för att anställa personer som haft det lite tufft används. För om vi skulle kunna hjälpas åt så att fler gör mer, då skulle ännu många fler få en chans på arbetsmarknaden. Och det finns ingenting som jag tycker är viktigare. Det görs bra saker ute i Sverige och det är viktigt att komma ihåg, men det är alldeles för liten omfattning. Och jag skulle behöva hjälp av er så att fler företag anställer personer från Samhall och anställer personer som har varit på Arbetsförmedlingen och varit långtidsarbetslösa. För jag vet, och ni vet, att de här personerna, de är precis som vi andra. De vill bidra och de vill också ha rätt att finnas till. Sen är det en annan sak också. Vi som idag är lyckliga och har ett jobb att gå till. Vi kan imorgon råka ut för en olycka eller få en sjukdom eller något annat tråkigt som kan hända oss. Och då vill inte jag att någon ska bli utsparkad från arbetsmarknaden. Det är det som är regeringens arbetslinje och det är det jag kämpar för varje dag. Det som behövs för att sänka trösklarna in på arbetsmarknaden för personer med funktionsnedsättning, det handlar mycket om fördomar tror jag och bristande kunskaper bland arbetsgivare men också bland fackliga och bland medarbetare. De företag som har anställt personer från Samhall eller som har tagit emot personer som har funktionsnedsättning, de tycker efteråt att det där har varit väldigt bra. Det har varit bra för arbetsgruppen, det har varit väldigt bra för företagen och det har varit väldigt bra för kunderna. Så det handlar om att man måste våga ta chansen. Och nu har vi sänkt trösklarna ganska ordentligt. Vi har väldigt mycket stöd, vi har mycket hjälp att få. Och alla de företag som tar tillvara den kompetens som finns hos Samhall, de kommer se att det här är en vinna-vinna-vinna situation. Och där måste det bli bättre för att sprida det här till fler företag så att fler gör mer. Jag som arbetsmarknadsminister har ett svårt jobb, men det är också så när jag är ute och besöker arbetsplatser, till exempel där Samhall har verksamhet, att det finns en massa jobb som jag aldrig skulle klara av eller som jag inte skulle bli anställd för att jag inte klarar av dem. Och då är det jätteviktigt tycker jag att se att alla jobb behövs, alla jobb är viktiga och alla människor behövs. Jag är hyfsat bra på det jag gör, men det som många samhällsmedarbetare gör, det skulle jag inte vara ett dugg bra på. Jag skulle snarare få bli utkastad från de jobben. Och med det vill jag säga att vi måste göra slut på den där fördomen att det finns fina jobb och fula jobb. För mig som arbetsmarknadsminister så finns det bara bra jobb och bra människor och de ska bli fler så att fler kommer in och får ett jobb. Det är så att 4 av 10 funktionsnedsatta, de har inget jobb att gå till och det är ännu sämre för våra ungdomar. Och samtidigt kan vi se i Sverige att ohälsan ökar, att fler ungdomar går i särskolan. Och jag vet att övergången från särskola till arbetsliv, den är lite extra knepig. Och då måste vi ha arbetsgivare, små och stora i hela Sverige, som välkomnar personer in på arbetsmarknaden och ger dem chansen. Och kanske också ta del av alla de stöd som finns, som till exempel arbetshjälpmedel eller nedsättningen av kostnader. Det finns nog ingen mer lojal arbetskraft man kan få. Jag var på ett besök på polisen i Stockholm. Där har länspolismästaren sagt att på alla verksamheter så ska man jobba med det här. Och de hade en fördom från början att när man tog in personer från Samhall så skulle de nog vara sjuka väldigt ofta. Och det var ett bekymmer. Man oroade sig för det i början och de här personerna skulle göra pass. Sen efteråt visade det sig att de som kom från Samhall, de var minst sjuka av alla. De var den mest lojala arbetskraften och det blev väldigt lyckat. Men det med det vill jag visa att det finns oerhört mycket fördomar. Och låt oss ge människor chansen.
Och skulle det mot förmodan inte funka så får man hitta en annan lösning. Men säg inte nej utan att pröva. För det finns en stor mängd kompetens hos personer som står utanför. Låt oss överbrygga de där fördomarna och ge alla chansen till ett jobb. Det tycker jag är jätteviktigt.